Är det folk med oss eller? Nej. Oba! Inga fancy. Oh! Hunt the enemy down. I got it, I got it. Supply cache ready for pickup. Ja, folk landar där inne. Åh, de är fyra, Kevin. Take it easy. En över dig, Kevin. Oj då. Kevin. Skydda, om du inte kan ta honom så bara vänta lite. Han är downad. Han är död, upp på taket. Nu är det. Där borta. Jag tror inte, jo han kommer hitåt. Jag träffar honom aldrig. Okej. Okay. Ja, nice. Han är där igen. Han är downad. Bra. Då är det en kan inte ta han dock. Jo, oh, han är någon som är rakt fram där också. Det kommer skott därifrån. Upp med dig. Upp med dig då. Jag, alltså jag orkar inte. Upp med dig. Nej, han kommer att klättra upp det. Han kommer att kunna resa han. Nej, han kommer dö. Alltså... Okej, lugnist. Andas. Han är där uppe. Ja. Kommer, kan han komma poppa fram eller så jag kan skjuta honom? Han ressade. Han är downad igen, där uppe. Men då är det en till där. Åh, oh, fuck! Bra. Men det var inte team wipe. De nej, det, för jag tror det var någon som droppade in. Nu dog hon. Ja. Okej. Tack. Men jag tror det var någon som droppade in typ längre fram, men... Ja, jag tyckte också det. De kanske lämnade dem, för rage skitade. Ja, förmodligen. Nej. Bakom! Åh! Vincent. Åh, sorry. Jag tror du inte kom in med mig. Han är död. Team wipe. Nice. Jävlar. Punks. Trunks 12666. Vad sa du för något? Men gjorde inte vi typ så här RuneScape account eller något? Vegeta 12666 eller något? Säkert! Ja, du sa att du aldrig kört RuneScape eller något. Jo, va? Men jag vet inte, kört. Räknas det som att köra det? Jag vet inte. Alltså, vi gjorde accounts, gjorde vi. Alltså. Allt jag ville ha var en Super Fishing Rod. Eller var det Tibia? Jag vet inte. Ja, vi köper... här, ta. Take my money. Så jag har ju... I fix. Nice drop. Jag kan köpa bara. Oh fuck, de är bakom! Rampen upp! Ja, men vad fan, precis när jag går runt hörnet! Hon tar också. Det var team wipe. Det var ju piss. Hade en massa pengar. Stod han här? Vi har råd med dig då. Jag har råd med dig. Bra. Åh, skojar du? Det jävla hora. Borde inte jag kunna ta loadout det ännu? Men det kan jag inte göra. Jag ser den inte. Nej, ja, det borde du. Nej, men du tog den. Det har hänt förut. Men det har hänt förut om man kan ta den igen. Vi har ju, kommer du ihåg? Vi har ju att den som man... Det har hänt förut, fast det har ju känts konstigt när jag har gjort det. Men nu, ja, jag kan inte. Det kanske inte riktigt... Det kanske är på någon timer som man dör. Fast du dog ju snabbt nu. Du kan ju dö snabbare än sådär. Ja. Nej. Ja, jag vet. Ja, skitsamma. Whatever. Du förlorade din Gulag, I guess. Det var väl det som hände. Ja, jag har inte Ghost, men det kommer ju komma en... Ja, just fan. Ja, just det. Har du armor eller? Alldeles? Nej. Ingen armor. Har en grau där. Mm, det kan jag ta. Okej, ska vi gå och ta sånt där eller något? Ja, de slåss på andra sidan. Eller ska vi gå och aggra dem eller vad? Säkert de vi kommer få som bounty, va? Take the bounty. Oops. Nej, det var inte dem. Nej, okej. Okay. Vad är det där superstorm? Jobbigt att gå i superstorm, men... Den där då? Vi måste ta den, det är två. All right. Var beredd på folk här bara. Eller de lär ju ta loadouten i och för sig. De lär ju ta loadouten. Satchel eller? Oh, bra. Jag kan ta den.
De kommer. Aj, aj. Jag skjuter så himla mycket alltså. Oj! Hur orkar man? Skojar du? Åh! Oh! Kommer vidare. Ja, de är tre. Jag är säker. En är down. Down. En är down av dem. Rädda Kevin. Rädda Kevin. Jag tänker. Ja. Alltså, jag träffar dem så jag fattar inte hur folk bara kan instant ta mig. Jag träffar dem ju liksom 8 gånger. Vill du ta armor, Vincent? Jag behöver armor, men jag sitter lite fast här. Ja, jag kollar här nu om du vill gå därifrån. Nice. Håll koll bakom också, Kevin. Just det. Jag ser dem inte längre som är här. Ja, jag downar en. Ja, där borta. Target spotted. Ja, han snipar där så det här är lite dumt. Jag tror det känns så dumt. Ja, det är... De var i de här containerbyggnaderna. Nej! Det är dumt, det är dumt. Direkt när jag ser honom, jag bara... Ja. Oh. Nej. Vi får skit. Ja. Va? Du träffar mig? Jag tog armor på honom, men vi drar. Ooh. What? Jag fick inte ens det klart. Ska vi gå och köpa armor? Ja. Vi går upp där igen. Shit. Skojar du? Nice, Kevin. Easy. Men vi kanske kan ta den loadat om en liten stund kanske då. Den är ju kvar så. För jag behöver också ta den. Ja, jag vet inte om du hittar vapen, Kevin, men... Right. Vad fan är den? Skojar den? Va? Och där var den. Så, okej. Och där var också. Munitions. Det var nice. Shit, vad gör vi? Vi borde försöka ta loadouten, men... Vi har ingen jättebrådska. Den kommer ju vara kvar. Kevin! Bara drar. Här, jag har vantage på dem om de skulle sätta sig och vilja ta loadout. Du skulle kunna gå till det blå märket där, Vincent. Och täcka oss från det huset. Kan jag komma upp där? Jo, du kan. Du kan. Jag är här nu. Ja, vi kan inte nå dig bara ifall det blir något skit, så var försiktig bara. Nej. Ja. Enemy UAV overhead. Ah. Man ser inte mig i alla fall. Ja, just det. Åh, någon skjuter mig från andra sidan. Yep. Där borta. De andra fighter att tänka på nu, så det är lugnt. De slåss där borta. Skynda er. Ja. Kör Kevin, du ska ta. Bra. Oh, ja, från från där. Ja, jag träffar en av dem. Det är en som är blå i gula huset där, en som är i lilla huset där typ. Där han hoppar ut. Nu är de här igen. De andra, de kommer där till vänster om oss. Där borta. Tog honom på han. Hur är han inte död? En till här. Han som är i tältet, Han är down, han är down. Han är i tältet och down. Ser någon annan. En här någonstans. Oh fuck. Han kommer ju rösta honom, va? Moving, never mind. Det är risk för det. Han är här. Han kommer inte rösta. Elliot, han är vid min grannmarkering. Där. Jag vet inte om det var han som sprang in bort där nu. Hade han såhär typ luva på sig? Kan ha varit han. Ja, det är ingen här inne i alla fall. Det måste vara han som sprang in då. Han drog. Okej. Kanske inte ska gå direkt efter han. Kan man gå... Ingen har heartbeat, va? Jo, jag bytte bort den.
Var är han? Eller han kan vara över dig kanske, på typ där uppe. Det brukar vara en populär ställe. Dörren är stängd här, han har inte plockat armor. Jag tror inte han gick hit. Enemy UAV overhead. Gå upp här va. Jag går ner här. Ja, kan ju vara i tält där. Folk hoppar ner. Det droppar en. Här. Va? Alltså. På. Uppe. Åh, två stycken. En är downad. Båda där uppe är downade. Okej. Så den tredje var ju, en då måste här. En av dem hoppade ner, men. Ja. Jag kan klättra upp till dem. Ha lite koll om ni kan. Jag köper armor bara. Hur mycket armor har ni? De är uppe igen. De är där uppe. Men skojar du? Alltså det är helt skit. Nej. What? What the fuck? Eller jag ligger bakom skydd här. Hur? Nej, jag vet inte. Alltså, jag fattar inte. Ett skott. Kan du gå ner i hålet där, Kevin? Eller för... Nej, jag försökte. Ja, det här kommer bli svårt. Jag kommer... Ja, vi springer samtidigt. Fuck me vad de träffar mig. Skojar du? Ja. Spring. Bra. Kevin, kan du komma ner? Det är lugnt. Jesus Christ. Ska vi ta den shoppen då? Det kommer ju komma folk nu här. Så, Men vi tar det. Ah, fuck. De kommer. Vänta, gud. Jag tog en dålig väg. Fuck, jag kommer tillbaka. Shit. Gas is closing. Get to the new safe zone. Contact! Kevin, vill du komma? Kevin, ska vi dra ner? Kevin? Enemy soldier incoming. Han står redan. Ja, nej, nu hör vi dig. Ja, det går inte, vänta. Det kommer från datorn, allt ljud. Okej. Jag hörde det ju ingenting. Kan du komma ner? Följ med oss bara. Ja, de är framför där. De är framför där. Alltså, direkt när jag börjar spela i... De är när jag över oss också. De är över oss också. Himla äckligt alltså. Skojar du? Alltså, det är helt sjukt. Helt sjukt hur de träffar. Hur fan? Nu är de överallt. Ja, det är en som är i dörren där borta. Såg du den? Nej. I den här dörren där. Han är down. Oh, jävlar vad de skjuter! Som, alltså, ingen aning vad han som sköt mig där var. De stängde dörren, de är flera där inne. Oh, fuck, är vi fast här ute nu? Nu är de där vi var förut. Gud, vi är mitt i allting. Okay. Ja, det är kört det. De måste ju gå nu, de måste ju gå. Jag hörde glasrute, var du? Nej. Det är en som är kvar där uppe nu, han måste dra. Han är downad som du sköt på. Nej, skojar du? Okej, en av dem hade miljoner skott. Eller liv, alltså han dog inte. Och du, aim hack, eller wall hack. Var det? Ja, han headshotade mig genom... Han är på andra sidan shoppen, de är två på andra sidan shoppen nedåt. Där du är ifrån. Från dig. Där borta. Det är nice. Eller åt sniper. Var? Och där. Sniper därifrån. Ja, ah, okej. Okay. Enemy cluster strike. Take cover. Har du? Bra. Ser ju din laserstråle.
Alltså ser man den så tydligt? Jag kanske inte, jag vet, nej tydligen inte. Han är down. Åh, oh, laddade du! Shit. Han, de ressade. Mm. Shit. What? Tack. Jag landar vid dig där. Ja, det finns massa grejer. Vänder här. Kontakt! Han går bakom den nu, men de restar ju som sagt så. Armor till armor. Tack. Gasmaskar, okej. Nej, det var inte. Du tar gasmaskar, eller? Oh shit. Jag tog den. Är du safe här, eller? Nej. Jo, här är du safe. Gud, jag fick inte ens någon varning. Vilket game. Jag byter till grau där nu, så... Ja, jag kör guldgrau här. Alltså, folk älskar såna här guldgraus. Helt sjukt. Nej, det är så snyggt, alltså. Ta det lugnt. Stanna den. Mm. Är det med hit då? Kom hit. Det är... Va? Vadå? De sa 4 enemies remain, jag fattar inte. Fuck. Var det lugnt eller? Vad hade vi där? Arm, okej. Okay. Ni har flash. Mm. Jag stunnar, ja. Ja, de måste gå till er. De är här. Downade. Tog honom på en. Täcker du den så täcker jag. Jag dödade den. Okej, då. En kvar i varsin skål. Vi måste backa. Det är okay. En som är bakom här. Hej då, jag tar huset här. Jag kollar på andra sidan här. Han kom ut där nu. Jävlar! Ta armor. Vi backar. Fall back. Han har ingen armor. En trull till honom. Skojar du? Jag har inte bara gått. Nej. Hon är här då. Oh shit. En död, en kvar. Var fan är han då? Ja. I luften. Bakom. Under oss. Nedanför. Under oss, han kommer dö. Nej, kommer han där? Jo, han går. Jo, kolla. Kolla. Vad var det där för skott? Jag vet inte. Eller easy. Så jävla easy game! What the fuck är det som händer? Det där var ju fuckat hela tiden du. Ja, det var inte säkert. Det känns som en trend för oss. Ja, jo, tack. Det är som, vi har lätta matcher och sen så dör vi bara helt plötsligt så här. Och sen har vi såna här matcher och sen så... Och Kevins dator, vad hände med din dator Kevin eller vadå? Den bara bytte ljud eller vadå? Ja. Nice. Helt random. Och det blir såhär superkonstigt med såhär noise cancelling, det blir som att jag hade lock. Alltså, fast på ett irriterande sätt. Vi skapar en fond till dig Kevin, så du kan få köpa ett riktigt headset. Det här är så bra headset. Ja, förutom att du fuckar ur mannen! Du fuckar ur!